Certo, dai. O que ia fazer? Meu final ser fazer. Karinos, vilka hitåt måste bli något. Skapa normer, väcka sorger. Bygger luftslott utav ångest. Informerar, propagerar. Ger oss manus för att leva. Så vi blundar för det skeva. Men om vi vågar kan vi segla. Jag sätter den där skiten alltid där på dig. Jag kommer kriga för din skull och finnas där för dig.